Har du haft något att inspela? Nej, det är låtarna som David har lirat lite lätt till. Det låter okej. Rock and roll. Nu ska du höra det klassiska akustiska soundet i Filip. Ja, det är det vi gör. Är det nu? Jaha, nu börjar man då. Ja, för fan. Den är helt okej. Okay. Det är det. Mycket bra. Nej, det är så värt i alla fall. Nej, det är bra. Du ser dum ut, men det märker man inte på inspelningen. Det är helt okej. Okay. Okej. Okay. Snäll pappa. Jag tycker du är söt, David. Ta mig från början igen. Ja. Det är det från bandet till Davids slynga. Det var rätt okej. Det låter inte riktigt så barnsligt som det gjort förut.
Just när jag sa det, då ser jag skitunge. Det är ljud där inne också. Det där va? Nu ska vi se så jag gör det här. Lyssna på det. Aha, jag hittade ett fel där. Jag ska bara fixa till det först. Kommer den snart här? Maten börjar sen kommer in. Vad menar du? Nu vädrar vi.